vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Karan kommer upp där och nu ska vi se om Morgan Eriksson har han samma påslag i Lillfolka som han brukar ha. Där har vi dagens första start och räcker starten på Morgan Eriksson direkt. Det var liksom ingen start. Uppledningen för nummer 4 på andra plats ger med oss från denna klubba. Det är långböljen där och uppe kvallkurvan där bort. Folka Kompinsson får en kanonstart. Nummer 13 på ledningen, Mattias Stig-Kompinsson. På andra plats med Volvo Kompinsson, nummer 13, Ronny Rosi från M för sista. Då kollar vi ner i långsträngen, det brukar hända lite fartur. Där borta har vi en stav som på. Raymar Racing med blåa Lillfolkan också, grymt starta på kvartagarna. Och det har vi dem iväg. Niklas Karlsson, Raymar, sida vid sida. Och de kommer ner långsträngen och Niklas Karlsson har inne. Marcus Köja, PSN och Tälje, stug omkörning i ingången mot kurvan.